Robin. Jag sitter här med Tandiwe. Uttalar jag rätt? Ja, Tandiwe. Ja, ja. Vad betyder det? Det betyder den älskade. Vad fint! Den älskade. Evin som heter betyder faktiskt kärlek. Ja. Nästan som en sak. Ja. Nej, jag kan inte säga sak. Men ändå, jag älskar att prata om namn och betydelse. Men det är inte därför du är här. Jag bara, du, berätta lite mer. Nej, du släppte i alla fall din debutsingel, ja. Fade Away, för 2 månader sedan. Mm. En låt som du gjorde för 2 år sedan. Ja. Som du också ska köra live här. Det är första gången någon kör live faktiskt i mitt program. Så det är väldigt stort. Ja. Men hur kommer det sig att du valde just den låten som debutsingel? Jag blev kär i den låten och jag tyckte den visade olika sidor av min röst. Så ja, jag tyckte den framhävde den och den fick fram det jag ville få fram. Mm. På 3 minuter 52 sekunder. Ja, och att det är så här en låt som verkligen visar olika sidor vad du kan göra med. Exakt, mm. exakt. Men den här musikvideon också, som du har du regisserat den själv? Ja. Så här, hur kom du på det? Har du regisserat videos förut eller var det första? Nej, men jag har alltid hittat på musikvideon till olika låtar som jag tyckte om. Alltså av andra artister också. Ja, du sitter så och tänker. Ja, i min huvud. Det var lite svårare när det var min egen låt. Men ja, jag brukar så här, lyssna på låten från början till slut och tänka ut vad vill jag få fram. Mm. Vad vill jag förmedla med videon. Och det blev ett väldigt, väldigt bra resultat som du sedan släppte för allmänheten. Men just Fade Away-texten, kan du inte prata lite om det innan du kör? Berätta lite så här. Vad handlar den om och vad fick du att skriva den? Ja, det började med... De flesta låtarna jag skriver kommer jag på melodin först innan jag kommer på texten. Mm. Så jag fick melodin till refrängen och jag blev kär i den och spelade in den direkt. Och så successivt så skrev jag lite. Det var när jag bodde i London. Och jag träffade en producent där också som började med beatet till låten. Och när han gjorde beatet så fick det mig att skriva ännu mer. Mm. Så det fick, ja, vi tillsammans fick den och ja. Bli ett klart projekt. Klart. Liksom. Ja. Men när jag kom till Sverige så var den inte helt klar. Så då tog jag till en annan producent här som la de final touches. Så du har liksom finslipat den, gjort den perfekt innan du skickade iväg den. Du ska få köra den här nu. Tandiwe ska köra sin debutsingel Fade Away här för oss på Metropol 93,8. Och det är som sagt en ära att få ha det. För det är första gången som någonting körs live i den här studion. Är du redo? Ja. Nu ska jag bara se så att jag fixar allt. Tekniken. Vi kör. Här har ni Tandiwe med låten Fade Away. Mm-hmm. I see the officer. Check it out. Mm-hmm. I see the officer. Check it out. I see the officer. Why won't you explain the pride in your stride? I cannot contain this electric high. Oh, now I'll do as you wish, 'cause I'm trapped and stuck in your kiss. Oh no, I'm victimized, you got me now, oh babe. And all my friends keep saying I'm bugging, I'm losing my ground, I'm falling. I pray you come to your senses, 'cause I really can't take no more. I really wanna stay in your arms, baby, don't let our love fade away. I really wanna stay in your arms, baby, don't let our love fade away. Oh, baby, your love's killing me. We're fading away, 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 away. I'm so into you. Never knew I could love like this. You know just what to do. Got me right where you want me to be. Why won't you love me back? Lead me straight to a heart attack.
so hard to love alone, oh babe. And all my friends keep saying I'm bugging. I'm losing my ground, I'm falling. I pray you come to your senses, 'cause I really can't take no more. I really wanna stay in your arms, baby. Don't let our love fade away. I really wanna stay in your arms, baby. Don't let our love fade away. Oh, baby, your love's killing me. We're fading away, away, away. Så körde Tandiwe live här och du körde din debutsingel Fade Away. Men idag så släpper du även en ny låt. Jag råkar säga fel, jag sa att du också skulle ha en releasefest idag, men det var igår. Men du släpper en ny låt som heter Vad det vill ha med Ayanda. Ja. Och det här är alltså din första låt på svenska. Hur kommer det sig att du gjorde en låt på svenska? Jag kom på melodin först. Som vanligt. Och sen började jag skriva på engelska som vanligt. Men det kändes som att det inte... Nej, det var något fel. Så jag testade på svenska och det var... Ja, det var så det var. Ja. Gud, du pratade som en riktig, så här, riktig musikbrain. Musikhjärna som bara... Nej, alltså jag skrev på engelska. Didn't feel so good. Jag bytte till svenska. Alltså, nej, det är bara musiker som kan tänka på det sättet. Som att man bara, vänta, engelska passar inte till dig. What? Jag skulle aldrig kunna tänka så. Men då var det att du liksom skrev en svensk låt. Och när skrev du den här? Jag skrev den i februari. Och så spelade jag in en a cappella-version av den. På min garageband, min kompis. Så ja. Och så presenterade jag den till producenten som fixade Fade Away. Mm. Han bara, vi kan göra en riktigt fet bit till den här. Men var det liksom så här en självklar grej att det här skulle bli din andra singel? Alltså kändes det... Nej, jag hade en annan låt som skulle vara min andra singel. Och sen, ja, sen ändrade jag mig bara, det här borde vara min andra singel. Mm. Ja. Varför? Ja, för jag tänkte, den första är på engelska, den visar väldigt mycket min sångröst. Mm. Och den här är på svenska och den är lite mer som rapsång. Mm. Så det är ännu mer att visa lite bredheten. Okej. Visa liksom vad du kan göra så där. Hur kom du i kontakt med Ayanda? Ayanda har jag känt sen jag var liten, sen jag var jätteliten. Mm. Våra föräldrar är båda från Sydafrika, så jag tror det är så de känner varandra. Så vi har haft kontakt. Kändes. Ja, och du kände att du ville ha någon som rappar på... Ja, hon har rappat jättelänge. Ja. Nästan lika länge som jag har sjungit. Eller lika länge, tror jag. Mm. Ja. Så hon är rapparen, jag är sångerskan och vi har alltid velat jobba tillsammans. Mm. Men du ska ju även köra den här låten live här och nu. Ja. Vill du göra det? Redo? Ja. Åh, vad fett! Då ska ni få höra denna låt som heter... Jag måste ta fram den. Vad den heter, de vill ha. Ja, Vad de vill ha med Tandiwe och Ayanda. Och den släpps idag och ni ska få den live här på Metropol 93,8. Otvivel, osäkerhet kommer inte någonstans. Vet ej vart man ska, hittar inte sin plats. Vet att om man dör finns det ingenting som blir kvar. Är det verklighet? Finns det kärlek någonstans? Ja, så som man bör, kommer jag få en chans? Knacka från dörr till dörr och har inte fått ett enda svar. Men jag vet vad de vill ha. Så jag ger dem vad de... Jag är säker nu att jag kommer någonstans. Om jag vill så led ska jag falla ner. Bara hålla samman, kan inte sluta nu. Har precis kommit hit nu, vän. Och när jag kliver på scen blir jag någon helt annan. Livserfaren jag vet, ja det bara fråga syran. Att om jag ser det så gör jag det och går inte för.
sig klar. För jag vet vad de vill ha. Så jag ger dem vad de vill ha. Aldrig var borta men jag är tillbaks. Backa mitt lag, ni kan tacka mig snart. För musiken vi skriver det för i vår tidsvärld. Inget överdrivet, de vet att jag har det. Gjort det sen liten, det är klart att jag är kvar med. Lite galen och känt här i staden. För känslan jag har det. När jag kliver på scen blir jag någon helt annan. Livserfaren jag vet. Ja det är bara fråga syra. Att om jag ser det så gör jag det. Och går inte förrän jag är klar. För jag vet vad de vill ha. Så jag ger dem vad de vill ha. För jag vet vad de vill ha. Så jag ger dem. Titta på mig, gör allting så bra. Titta på mig, titta på mig, titta på mig. Ge dig vad du vill ha, titta på mig, vill ha. Du, det har varit jättekul att ha dig här. Jag tycker det är väldigt grymt det du gör och att du också har den styrka, kan man säga så? Nej, det är motivationen till att liksom bara kämpa på. Och det har varit en ära för mig att du kom till Tugga med Evin och körde dina två låtar live. Det tycker jag är jättehäftigt. Och sen så får vi bara luta oss tillbaka och vänta in massa mer musik från Tandiwe. Ja, det kommer väldigt mycket mer. Men har du någon Facebook-sida eller någonting? Ja, det är Tandiwe, vilket stavas Thandiwe. Och där kan man också se när du ska spela live på olika ställen. Exakt. Du släpper alla dina låtar och så vidare och så. Ja. Okej, så för dig som vill kolla det, då är det bara att gå in på Tandiwe på Facebook och kolla. Ja. Och sen så kommer ju självklart dessa live-varianter att klippas ut och läggas upp på vår hemsida i nästa vecka. Ja. Du, tack så jättemycket för att du kom förbi. Tack så mycket för att ni hade mig. Lycka till med allting. Tack så mycket.